Match imorgon, André. IFK Värnamo. Du är inte med på plan, men däremot på läktaren. Du ska åka med supporterbussen imorgon. Ja, jag och Oskar Wallén åker med bussarna. Tror vi hade buss 1, tror jag det var. Själv är det roligt att åka med supportrarna och stötta laget. Liten kul grej faktiskt. Mm. Har du laddat upp med autografen? Nej, det har jag faktiskt inte gjort än. Vi får se, det kanske är väl behövligt. Ja, om någon ska åka med i buss 1 så missa inte att ta med er... Ta med egna pennor. Jajamän, och så lite autografblock där så plockar ni Oskar Wallens och Andres autografer. Det låter ju mycket bra. Ja. Hur tror du det kommer vara att hänga med supportrarna och se match? Det kan säkert vara skitroligt, tror jag. Det var ett jädra drag senast hemma när vi vann. Så det känns som att de är i god form för supportrarna. Så det känns som att det kan bli riktigt roligt resa. Mm. Och just nu så ser det ut att bli en totalt 5 bussar. Alla olika inräknar. Och det är ju 250 personer. Och det lär ju bli det är dubbelt så många minst som är på plats. Det kommer bli precis som på hemmaplan. Ja, det är ju underbart. Det är riktigt bra engagemang för supportrarna just nu. Det är som du säger, de flesta, eller många åker ändå bil och tåg också. Och så. Men att få ihop 5 bussar, det är starkt. Mm. Riktigt bra. Vad kommer det göra för skillnad för killarna som ska spela matchen imorgon? Det är bara att stötta så mycket som möjligt. Det är som jag har aldrig kanske jag kan inte säga att jag har spelat inför så mycket publik, men jag vet ju om att spelar man och har supporten i ryggen hela tiden så det hjälper ju oerhört. Det stärker alla liksom. Man får motivation och ja, det är positivt på alla sätt. Mm. Om vi ska prata lite mer eller vi kan lämna IFK Värnamo en stund så pratar vi lite mer om dig. Du har ju haft en lång rehab från korsbandsskadan. Nu har du ju kunnat köra fullt i en dryg månad, va? Mm, ja. Hur har det känts att komma in i träningen och kunna spela boll igen? Det känns bra. Det är fruktansvärt roligt, självklart. Det känns ändå som att jag kommer med ganska bra tempo. Första veckan var svårt. Så jag känner att det går fort. Det är skillnad om att spela här och spela division 3. Det. Men det känns ändå som att jag hänger med hyfsat och försöker ta så mycket plats jag kan. Mm. Så jag liksom kommer inte gå in och be om ursäkt för att jag är här. Liksom. Mm. Lite min stil. Det är bra. Hur känns det att kunna förhoppningsvis i alla fall vara med från start på försäsong och matchning nästa år? Nej, det gäller ju att vara med från början. Det är då man får sin chans. Så jag vill ge mig själv chansen och liksom göra en bra försäsong och så får jag se långt tillbaka sen. Men det är klart jag kommer ju satsa på att ta en startplats oavsett hur det går nu. Mm. Vi som inte har kunnat se dig i match just, vilken plats är det som du känner att du kommer konkurrera mest om? Jag tror det är en yngmittfältplats här. Det borde jag spelat lite överallt när jag spelade i Holmalund, men oftast yngmittfältare. Gillar att utmana och söka poäng, avslut och framspelningar och lite allt mer sånt. Men min bästa sida är offensiva spelet, om man säger så. Kreativiteten. Det blir väldigt konstigt att du har ju varit här hela året, André, men ingen som har sett dig spela. Är det någonting som du märkt av när du träffar Öysar och så? Alltså det är ändå det som känner mig. Det är väldigt roligt. Så, men det är svårt för dem. Det är ingen som vet hur duktig jag är liksom, hur och FSPC och så. Det är klart det är jobbigt för dem också, men det är inte så mycket man tänker på ändå. Vi får hoppas att alla får en ordentlig presentation av André Nilsson nästa år istället. Jag såg alla tanken. Ja. Vi går tillbaka till Värnamo-matchen. Ja. Vad vet vi om då? Vad är det vi ska tänka på? Hur neutraliserar och vinner vi den matchen? Ja, bra fråga. Det ska vi gå in och se när det är på träningen, tror jag. Fint att träna på något igen. Är det teoriträning idag? Det är nog efteråt. Mm. En del i alla fall. Mm. Vad är det ni går igenom då, oftast? Hur ser teoriträning ut? Det har varit olika. Ibland är det mycket fasta, hur de ställer om på omställningar, försvarsspel. Det är lite allt möjligt. Det är beroende på motstånd. Mm. Då ser vi fram emot morgondagen. Finnvedsvallen klockan 15.00 mot Värnamo som gäller. Yes. André åker med i buss 1. Absolut. Balashogas bussar där. Så det kan finnas några platser kvar. Så gå in på oysupport.se direkt och boka er en plats om det finns någon kvar när ni ser den videon. Tack så mycket, André. Tack så mycket, Oskar.